spelet. Sen den alldeles fri ute till vänster. Kan bollen komma dit också istället? Holländsk frispark. Giuliano. Är det så att man ska försöka ta sig igenom på Giulianos sida istället för Nesta och Canavaros? Ja, du har ju nämnt backlinjespelarna. Mest nämnt Canavaro och Nesta. Det är de som har fungerat absolut rätt. Jag tycker inte Giuliano är dålig spelare på något vis. Men han har inte samma klass som de andra två. Så att det är förståeligt att holländarna försöker med på Giulianos sida. Och på andra sidan finns ju också Maldini där utanför och stöttar upp Giuliano. Ja, han har ju vuxit i sitt försvarsspel efter matchen och är tillbaka till krav på nästan absolut världsklassnivå som han alltid varit. Han har varit under 10 års tid snart. Ska bli skott. Det är Stam som ska avlossa det skottet. Här kommer det. Och det tog alldeles för lång tid efter det att Peten kommit. 110 miljoners mannen Jaap Stam. Det är faktiskt att det är högsta pris fortfarande som gäller för en backlinjespelare. Och när han lämnade PSV för Manchester United. Pep Guerin sticker också Del Vecchio i djupled. Här tycker jag ändå rätt bra. Pep Guerin är en spelare som kan hålla i bollen och få med sig många spelare upp. Han visar vid 12 tillfällen nu. Kamp upp i mitten. Overmars har tagits ut igen men alldeles för stilla står det han. Här får han i alla fall förbi bollen. Bollen förbi Maldini. Stort och stark Jaap Stam. Vedra lite missnöje hos publiken också. Allt som oftast under den andra halvleken har det blivit många busvisslingar. Gult kort på Van Bronckhorst. Han satt här för hårt i den kampen och bollen har redan lämnat. Han borde ha kunnat sett den läget. Men det finns mycket vilja och det är någonting som är absolut en av de viktigaste ingredienserna hos en fotbollsspelare. Kvarten kvar, 0-0 mellan Italien och Holland. Jag överdriver ju inte om jag säger att holländarna har haft de bästa chanserna. Två straffsparkar missade. En som Toldo var på och den andra som Kluivert sköt i stolpen. Förutom det är också stolpskott av Bergkamp. Det är en bra löpning. Fin passning också av Di Biagio. Mycket bra Bronckhorst. Snabb passning fram till sänden. Hinner Canavaro med där. Sänden ger sig själv ett högerläge igen. Och den håller på foten. Foten är han inte alls lika bra på som med vänster. Ja, italienarna har inte alls bråttom utan har varje tillfälle att vila och det är ju helt riktigt. Det kräver ju lite mer av ett lag som har en man kort. Det är ju riktigt bra Overmars. Tuff tackling igen. Inget gult kort för Di Biagio. Di Biagio ordinarie i VM. Men här har han blivit utplatsad av Conte. Ja. Var det ett riktigt val av Sof? Ja, som Conte har fungerat den här säsongen och Di Biagio har väldigt mycket skada så tycker jag att det är absolut riktigt av
Soff att göra den laguttagningen. Konta har ju varit fantastisk.